Jag uppgifterna 1173 till 1178 ser hardulösa kohoner som är skrivna på formen x upphöjt till 2 plus px plus q är lika med 0. Upptäck då summan av rötterna, så jag vill säga x av 1 på x av 2 och konstanten p, och produkten x av 1 och x av 2 och konstanten q. Om vi ska gå tillbaka på de som vi gjorde innan, här är den ju. Så om vi skulle bara sudda bort den. Okay. Den säger så här, x av 1 plus x av 2, då har vi, titta här, vi har negativ 9 plus 1. Då får vi negativ 8. Om vi tittar på vårt p, det borrar tvärtom. Så det måste vara negativ x av 1 plus x av 2 är lika med p. Och sen om vi multiplicerar den, så har vi x av 1 multiplicerar med x av 2. Så har vi negativ 9 multiplicerar med 1, så får jag negativ 9. Så har jag redan negativ 9. Så x av 1 multiplicerar med x av 2 är lika med q. Okay. Ska vi prova här nu då? För det andra så har vi 2 och 8. Så har vi negativ 2 plus 8. Så får vi negativ 10. Och som ni ser, vårt p är negativ 10. Och sen om vi har 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 8. X av 1 multiplicerat med x av 2 är lika med 16. Så den här som funkar till dem. Så om ni ska skriva svaret på den här nu då. Så har vi, om vi vet x av 1 plus x av 2, tar vi negativ av den, så får vi p. Eller tvärtom, x av 1 plus x av 2 är lika med negativ p. Det går bra också. Men det är lättare att förstå den här med negativ innan. Inte med den där. Okay. Den andra är ju x sub 1 multiplicerar med x sub 2 är lika med q. Så